Polaren Per är ganska trasig, hela hans värld har gått i tu. Han tror sig ha sett ett flygande tefat i lördags morse 6:15. Han tog en tur på Jungfrufjärden, vinden var fin och fåken slog. Plötsligt blev allting tyst i världen, vågorna sjönk och vinden dog. Det blev laddat, konstigt och farligt. Märkliga dofter steg ur sjön. Rodret satt fast, helt oförklarligt. Hur åga på allt blev solen grön. Och det blev tystare än själva döden. Något gled in i vår atmosfär. Slocknade var vinden, solen och glöden. Nu är det klipp, tänkte jag, sa Per. Ingen idé att lämna skutan, inte en käft på sjön mer än jag. Varenda sträng sprang av på lutan, radion dog och det var ju bra. Stel som en pinne, andandes bara, satt jag på toften, tung som bly. När något som jag ej kan förklara gled in i Jungfrufjärdens sky. Men jag kan säga dig så mycket att det var höllt i silverglans. Det var ett himmelens sanna smycke som över Jungfrufjärden fanns. Och jag blev kall och min själ blev naken för detta föremålets skull. Varenda gång jag tänker på saken måste jag gå och supa mig full. Medborgare, vem kan förklara? Vem kan slå huvudet på en spik? Polaren Per kan inte svara annat än termer av ren mystik. Säg vad det efter eller före. Per tog sig några jamare. Den som öron har han hör. Den som har ögon han kan se.